Det här programmet sponsras av Olars. Säkerhet sedan 1976. Yxnerum Hotell. Kurs- och konferenscenter. Välkommen till TV-arken. Du har kommit till ett program som kommer att handla om församlingen och som vad församlingen egentligen är ett uttryck för. Och Gunnar Bergling, han är min pastor, men han har också skrivit en bok som jag skulle vilja rekommendera. Och det är Guds vilja för dig och församlingen. Så vill du tränga djupare in i det här ämnet så rekommenderar jag den här boken. Författaren sitter här bredvid mig. Ja, och vi ska tala om det. Liksom, den är, man kan säga att det, när man har blivit frälst, som vi pratade om senast, då, så har man ju flyttat från den här världen till, eller det här mörkret som är råd i den här världen rent andligt sett, till ljusets rike, där Herrens ljus råder och där Guds vilja kan börja förverkligas. Och man kan inte förverkliga Guds vilja utan att ha bytt rike. Och då är det liksom betydelsefullt det här. Vi skulle läsa lite grann från 17 versen i 4 kapitlet i Efesierbrevet där. Och det stod att då kom det en varning alltså från Paulus till de här som nu hade precis lämnat världen och kommit in i Guds rike. Alltså, då säger han, i Herrens namn varnar jag er därför. Lev inte längre som hedningarna. Deras tankar är tomma, deras förstånd är förmörkat. Och jag tänkte, liksom, när jag tänker på det, deras tankar är tomma, deras förstånd är förmörkat. Då tänkte jag så här, alltså, det var det som var beskrivningen på mig då. Ja, så att alltså, mina tankar var tomma och mitt förstånd var förmörkat. Och jag hade en helt annan uppfattning om hur det var med mitt förstånd och mina tankar. Du tyckte att du var ganska smart, eller? Ja. Det tycker vi nog allihopa, att vi har våra ljusa stunder. Ja, man tycker att man är smart och man fattar saker och man, liksom, och man kan argumentera och diskutera och snacka av sig. Men så visar sig att det här beskriver Bibeln liksom som att det är tomhet och förmörkat förstånd. Och det är pinsamt att vi har så olika beskrivning av det. Alltså jag menar, det, när man tänker vem har rätt och vem har fel om situationen, så är det ju så att det är ju Herren som har rätt och jag har fel. Så jag har så till i milda grad fel så att jag kallar mörkret liksom, det kallar jag för ljus. Och det här och jag var alltså främmande för livet i Gud därför att de alltså är okunniga, de som är i världen, och jag också i mitt hjärta och hjärtat liksom, i sina hjärtan står det hårda var de som sten. Alltså, och vad är det som händer liksom med hjärtat? Ja, när Gud föder oss på nytt, då förvandlas liksom själva stenhjärtat till ett hjärta av kött och blod, som det står. Alltså, det blir hjärtat, levande. Alltså, det är ju inte det med kammar och förmak och alla elledningar. Det handlar om människans ande. Ja. Alltså, hennes innersta, djupaste, där, som har varit utslaget genom synden, kommer genom frälsningen att bli fungerande. Och vi kommer in i det där som vi pratade, har också pratat om sista tiden, liksom att vi kommer in i ett samvete som fungerar. Det vill säga, vi vet någonting tillsammans med Gud nu. Skulle man kunna säga så här att när vi blir födda på nytt och tar emot Guds ande och låter oss förvandlas, då får vi hans DNA. Då blir vi som han är. Ja.
Kan man säga så? Ja, vi är av samma väsen alltså, ja, som fadern, han som har fött oss. Släkt. Och det här är, och eftersom han är andligt väsen, Gud är ande. Och så är det också det att när vår ande blir född på nytt, då är vi liksom av samma sort som han. Och därför kan vi ha livsgemenskap med honom. Så han är oss och vi är honom, så att säga. Och det är på det andliga planet. Och då blir det där en uppenbarelseplats, kan vi säga, för att kunna tänka Guds tankar och förstå Guds vilja. Och så får vi en drivkraft, så att säga, som är den drivkraft som han har till oss. Han älskat oss, mm, så att han sände sonen. Och vi som blivit älskade, vi vill älska honom tillbaka och göra hans vilja. Så det är, och då förstår jag det här bibelordet på ett helt annat sätt. Därför att det står på ett annat ställe i Bibeln att framförallt, håll ditt hjärta ren. Ja. Alltså se till att platsen, alltså det där du och Gud möts, är välstädad, ren, fri från mörker och infiltration och, och synd och sånt. Håll ditt hjärta rent. Ja, så man kan känna att det är som att fått en skatt eller en pärla som vi ska satsa allt på att bevara. För att det är det dyrbaraste som vi någonsin har fått, det här nya livet. Där vår ande har blivit så levande så att vi kan få kläm på vad det är som ligger på Guds hjärta. Och vad han vill och vad han tänker och hur han ser på saker och ting. Istället för att vi bara liksom är lämnade åt oss själva med vårt mörkade förstånd liksom alltihopa, och ska sitta där och försöka kläcka idéer. Det är högmod, alltså, kan man säga, att tro att man kan klara av tillvaron på det sättet. Utan det behövs en kontakt med den levande guden. Han som är ursprunget till allting, han är också som en förutsättning för det livet som vi ska leva när vi har kommit ut ur mörkret och in i den älskade sonens rike. Det är så där. Så därför så när vi har sett det här liksom, vad illa det var liksom, vad kan man säga, och att våra hjärtan var liksom så alltså stenhårda också, så står det sen vi förstod på den tiden inte ens vad det var vi skulle skämmas för. Alltså vi gjorde saker och ting och fattade inte att det var hög tid att skämmas för det. För det var ju synd och det var emot Guds vilja. Alltså utan att skämmas, står det i 19 versen, så kastar de sig in i utsvävningar och bedriver alla slags orenhet och får aldrig nog. Och det kan man säga att det är liksom det på något sätt som karaktäriserar hela den världsliga världen, så att säga, sätt att vara omättlig. Alltså det blir aldrig tillräckligt, det blir alltid någonting mer. Man måste alltid driva det lite längre, lite ytterligare liksom driva på för att på något sätt få någon kick utifrån det hela i livet, som bara så där man förvärrar det, så tänker man, nu vågar vi göra så här och nu vågar vi göra så här, och nu spränger vi den gränsen och vi spränger den här gränsen, och det är egentligen bara liksom att man går allt längre liksom i fördärv. Och då står det så här att ni däremot, ni har en helt annan uppfattning alltså, och ett helt annat uppdrag. 20 verset står, ni däremot, det är vi det, har verkligen lärt känna Kristus sådan han är. Och det där jag känner liksom att jag kan aldrig nog komma liksom ifrån det här liksom märkliga uttalanden, så att säga, som finns överallt här. Ja, lära känna honom sådan han är. Ja, sådan han är, sådan är också vi i den här världen. Så fastän vi är i den här världen så är vi sådan han är. Och det här betyder det att världen har inte makt med oss, utan vi är fria. Vi är jobbigt fria. Alltså. Man kan säga, för världen är det liksom en sån stötesten. Det räcker bara att vi finns där och är fria, så kommer de liksom i världen, så att säga, känna sig hotade och trängda av oss bara genom vår existens. Och då står det att vi har fått höra honom förkunnas, och vi har blivit undervisade i honom enligt den sanning som finns hos Jesus. Och var sker det här? Det här sker i Guds församling.
Och ibland så känner jag så här att, och det gör man, men det är kanske en pastorskänsla, men det är förmodligen massa andra ledare så ansvariga kristna känsla också. Att det är egendomligt att man tror att det som är Guds plan och Guds tillvägagångssätt för att förmedla vad som gäller i Guds rike, nämligen församlingen ska finnas och att man ska låta sig församlas i församlingen, att det är liksom inte så viktigt. Alltså, vad söker man liksom då för källan när man ska ta reda på vad är det som är viktigt? Ja, det är alltså, måste du förtydliga lite grann. Om jag förstår det rätt så är det viktigt att vi träffas rent fysiskt. Ja. Att vi har kontakt med varandra. Och Paulus säger ju det också. Överge inte församlingsgemenskapen. Nej. Och jag tänker på när Paulus var på sina missionsresor. Då samlas man ju i olika hem. Mm. Och det var ju crowded. Ja, men folk ramlade ut. Det var ju någon kille som ramlade ut från fönstret där. Fast inte sittplatser det räckte. Och folk var stockades liksom. Man samlades rent fysiskt. Ja, visst. Och för att höra Guds ord. Mm. Och för att låta sig bli formade tillsammans. Mm. Man ska ju utgöra hans kropp. Alltså det är genom oss som man ska verka i den här världen. Och det är inte liksom, det är inte så här, det är inte ett förslag, utan det här är liksom det sättet som det ska göras på. Jag tycker liksom vi har svårt att vänja oss vid att det är någon som bestämmer över oss. Men liksom det vi har valt att han ska bestämma, eftersom vi har kommit på att hans liksom beslut så, det är det enda viktiga, det är det enda sanna, det är det enda äkta, det är det enda kärleksfulla som finns, och det är enda räddningen för oss som ska leva i den här världen, särskilt med tanke på att vi inte är anpassade efter den här världen, utan att vi lever bara i den utan att leva av den. Ja, precis som vi såg att Jesus gjorde det. Han fick massor konfrontation här till, och ibland så kan man tänka sig, hur kommer det sig att Jesus fick så mycket krockar med folk när han var så god? Alltså han botade sjuka, han befriade fångar, han predikade underbara budskap liksom om hur han Gud var. Så här. Och så var det bara krock överallt. Och vi kan känna igen det där när vi inte anpassar oss efter den här världen. Så börjar vi märka hur det krockar hela tiden. Man får inte liksom, man kan känna sig ibland som att man inte får en lugn stund. Alltså kan man inte få vara i fred någon gång? Kan man inte få andas ut? Kan man inte ta det lite lugnt? Vi kan väl säga att vi lägger det här på is lite. Vi bråkar inte med varandra. Så här. Men alltså, det pågår liksom ett motstånd, liksom en slags krig hela tiden i det andliga. Och det är inte så att människor är elaka, utan det är bara det att de tillhör ett annat rike. Och det uppstår en sån krock som de ibland, tror jag själva, inte riktigt kan förstå vad det beror på. Alltså, varför gör vi så här? Alltså, ibland tänker man så här, vi lever ju i demokrati. Va? Och jag tänker ofta på liksom att en demokrati, det är ju det att man ska ändå ha rättighet att få uttala sina åsikter och sina tankar och säga vad man tycker och hur man ser på saker och ting utan att man ska bli förföljd eller trakasserad för det. Som om man hade liksom någon sån här demokratiska rättigheter. Alltså. Men plötsligt har vi religionsfrihet. Jag skulle vilja ta upp tråden lite grann. Där. Så Jesus säger så här att där två eller tre samlas i mitt namn, där är jag mitt ibland om. Och nu befinner vi oss i en tid med social eller fysisk distansering. Vi är ju tvungna att vara lite försiktiga i vårt umgänge med varandra. Och vi får inte träffas mer än 50 åt gången och sådana saker. Och då är i varje fall jag är ute en del på internet och tittar på gudstjänster och ta del av saker och ting som händer rent andligt. Men alltså det är så här också att i det här alltså finns det en frestelse, tycker jag upplevt det som en frestelse. Det är att det blir liksom inte så viktigt att gå till kyrkan, att träffa mina syskon. Mm. Det finns en frestelse i det här att man dras in i någon slags privat kristendom. Man är med. Mm. Man är med på ett sätt, men man är ändå inte med. Mm. Och det här tycker jag att vi ska
prata lite grann om Gunnar. Mm. Det här är, för det är en välsignelse att vi kan få, att vi kan vara delaktiga via internet, men det är också en frestelse i det. Mm. Och det är att vi blir alldeles för privata i vår kristendom. Jag, när det var så värst, så det var väl något tillfälle som jag inte vågade gå till kyrkan, för jag visste inte riktigt om jag var smittbärare eller inte. Och då bad jag någon att komma hem till mig. Vi kunde sitta i trädgården med min dator utomhus och fira gudstjänst tillsammans. Mm. Men då var den personen, det var någonting som inte var lämpligt. Men jag upplevde att det här var inte bra. Mm. Alltså jag behöver faktiskt gemenskap med mina trosyskon. Mm. Inte sitta ensam framför datorn och tro att jag är med. På ett sätt är jag med, men jag är ändå inte med. Mm. Och jag tycker att det finns en, nu tar jag lite för mycket utrymme, men jag vill säga så här. Det finns en frestelse att saker och ting blir overkligt. I och med att man får skärmen mellan sig och församlingen. Mm. Jag tror att det är otroligt viktigt att man på olika sätt tänker på vad betyder det för mig och de andra att vi tillhör en och samma församling. För att det är det som jag har så att säga, som primär uppdrag att liksom slå vakt om. Att den församling som jag tillhör, som Herren har liksom lett mig in i, och de syskon som jag är ett med och som ska göra tillsammans med dem ska jag göra Herrens vilja i den här världen. Jag behöver vaka över den församlingen så att jag beskyddar den, alltså att jag stöttar den, att jag hjälper den, att jag gör vad jag kan för att, liksom, att den ska fortsätta att fungera och i praktiken också. För jag menar, det här är alltså att vi inte... De flesta församlingar får ju liksom kraftfulla liksom, vad ska jag säga, ekonomiska attacker genom det här. Därför att när man sitter och tittar på en skärm så där, så om man inte har gjort ett väldigt tydligt val så kan man vara bara en åskådare istället för att man är en delaktig i det. Och vi vill ju säga till församlingen att vår församling, fira gudstjänst till oss. Om ni inte kan vara i själva gudstjänsten närvarande så gör det hemma, men gör det samtidigt. Gör det inte i någon större utsträckning, bara i undantagsfall om det är nödvändigt att du tar och tittar på gudstjänst och tar ledes av den lite senare om det är något hinder. Men annars gör det i huvudsak samtidigt. Mm. Och liksom känn det liksom som delaktig i det, både genom, i böner, i lovsången, i givandet. Allt det här måste vara en så att säga fungerande sak för att man ska kunna påminna sig liksom genom hur man talar, hur man tänker, hur man ber och hur man ger. Att jag är faktiskt, det här är min församling. Och nu håller vi på och håller oss så att säga vårt beskydd uppe runt omkring varandra och runt omkring det som är vår kallelse och vårt uppdrag. Så att annars är det så att säga när det hela attacken så att säga har passerat så hittar vi inte det som vi egentligen skulle ha som vår hemvist och så alltihopa liksom har liksom bara försvunnit bort. Och jag menar församlingarna har ju liksom folk anställda, församlingar, lokaler, lån och allt möjligt så här. Det är ju liksom fungerar ju nödvändigt att man fungerar med sitt givande och tionde och alla de här sakerna. Och om man inte slår vakt om det så säger man känner att det här är min församling så till en milda grad. Jag tänker inte svika den så att säga under den här attackperioden. Så att jag bara tänker att vad kul, kan jag titta på en annan cirka, titta på en annan församling, titta på möte här och möte där. Ja, sånt där har jag liksom jättelite förståelse för. Utan jag menar att jag kallar på församlingen att vara förenad även om den är på distans. Så kan vi vara ihop i hjärtarna och vi kan vara ihop i hur vi tänker, hur vi talar och vad vi kallar på för någonting. Jag skulle verkligen vilja... Och du som ser på det här, för nu är vi ju på internet och det är en välsignelse med internet. Men se till att du har församlingsgemenskap, inte via skärmen utan även fysiskt. Mm. I söndags så var jag på gudstjänst och så av någon anledning så fick jag gå ut en stund. Och så kom jag inte in i salen sen, för det var ju 50 stycken där. Mm. Så då fick jag gå runt i kyrkan här. Vi har en ganska stor lokal mässigt. Mm. Och då blev jag så glad när jag hittade i barnvaktsrummet.
Där sitter jättemånga människor och följer gudstjänsten fast och tillsammans. Mm. Och i ett annat överföringsrum var det också folk. Mm. Så att det var ju ganska mycket folk på mötet rent fysiskt. Ja, just det, för det fast finns vi satt i lite olika rum. Skärmar som de, och en del kan ju titta in i, fast de sitter liksom i ett annat rum. Och en del sitter med stora skärmar och kan följa med. Det gör man ju verkligen. Jag varit ute där, jag tänkte det då, vid ett tillfälle då jag inte hade någon del i förkunnelsen och sådär. Så gick jag ut till ett överflödsrum istället för att dels för att upptäcka hur det är där och vara där, men också för att andra skulle kunna få plats in i lokalen. Ja. Men alltså det här är väldigt, väldigt viktigt att man gör vad man kan för att liksom markera att man hör ihop fortfarande. Det är fortfarande så här att vi som församling gör de här sakerna. Vi som församling håller på liksom och stöttar oss, stödjer och välsignar liksom människor ut över hela världen liksom, och massor med barn har vi hand om och försörjer och mängder med liksom missionsarbete på olika sätt. Och i en del delar av världen blir katastroferna kolossalt stora. Alltså. Och det är som att man känner sig att det är fasansfullt hur de har det på en del områden. Och utan vår hjälp så står de ju sig slätt. Och därför så kan man känna det, om vi liksom slutar upp och känner oss som en identitet, liksom, som att vi är Jesus Kristus och hans vilja så att säga här i arken, vad säger jag, här på jorden och i de uppdrag som vi har fått av honom. Så om vi tappar bort det, liksom, den identiteten och liksom inte längre liksom uttrycker den, så kommer de här människorna fara så illa ut över jorden. Alltså. Så man kan känna det att församlingen är ju både synlig och osynlig, och det är den även till vardags. Alltså när vi inte har några pandemier eller någonting sådär, så är det även församlingens arbete så att säga i många stycken och på många sätt osynligt. Jag tänker på Petrus när han satt i fängelset och de sjöng lovsånger och böjerna föll. Vad tog han vägen någonstans? Jo, vad han gör, han det första han gör mitt i natten, det är att han går och söker upp där församlingen finns. Ja. Och det är ju en tjänsteflicka som öppnar dörren när han kommer där, och hon undrar liksom, är det här på riktigt eller spökar det? Och den längtan, den här ivern att fysiskt söka upp sina syskon som du hör samman med, det skulle jag vilja att du tar med dig från det här mötet. Därför att det är jätteviktigt. När världen ska utdöma de värsta straffen, alltså rent rättsligt, då är det isoleringsstraff. Och det bryter ner människor mycket, mycket snabbare än vad man tror. Mentalt och fysiskt och på olika sätt. Och vi ska inte låta oss bryta ner utav den här pandemin. Utan gör vad du kan för att vara närvarande fysiskt. Koppla ihop med din kyrka och din församling. Det sammanhang där du står. Och stå upp för det uppdrag som du har. Ge ditt bistånd på alla sätt och vis. Men var fysiskt där och träffa dina syskon. Därför att jag ser att det finns en välsignelse i det, Gunnar. Ja, det tycker jag också. Men det finns också liksom anledning att vara, liksom ibland vara liksom lite rädd om varandra. Jo. På det viset så att man får ta hänsyn till liksom vissa restriktioner som finns där. Det tycker jag också man ska ha. Men alltså jag menar att det är mer ett hjärtas attityd och inställning liksom till det, som gör att, liksom att vi försvinner egentligen inte från varandra, även om vi inte ser varandra liksom alltid rent fysiskt då. Och det tycker jag är väsentligt. Och sen känner jag att när man läser såna här bibeltexter så känner jag liksom att man behöver ju veta när Herren talar om världen och när Herren talar om oss. Och så det låter ju olika. Vi har blivit kallade till att komma inom hörhåll för förkunnelse och undervisning som är i honom, i Jesus alltså. Enligt den sanning som nu finns hos Jesus. Det är det som är vår så att säga, församlande faktor. Och alla ska veta att är man med i en församling så betyder det att den ska församlas. Och hur man kan nu göra det så finns det alltid möjlighet att göra på det ena eller andra sättet. Och få till det här ändå med församlingen. Och sen står det så här, ni tillhör ju den grupp av människor, står det i vers 22 där.
ni har lämnat ert förra liv och ni har lagt av den gamla människan som går under bedragen av sina begär. Det är liksom ert förflutna. Alltså, och nu så förnyas ni ju till ande och sinne. Och det gör ni därför att ni går samman med församlingen och får del av undervisningen och förkunnelsen. Och jag tror inte alls att det är liksom någon sorts överflödigt. En del hör jag ibland säga så här, ja, när de liksom vill vara lite sura så här, ja, ni blir lika, det var samma sak igen. Och jag tänker det, ja, du kan aldrig ha hört någonting om det här, för att du är mer så här att du har inte förvandlats. Du skulle ha förvandlats till att du skulle ha liksom älskat Guds ord. Istället för att du bara liksom kan liksom verka föraktfullt och säga, det här har jag läst och det här har jag hört. Och man säger, vad gör vi för någonting? Ja, vi läser det här hela tiden och hör det samma. Och så här, hur många gånger har vi inte gjort det? Ja, det vet inte. Liksom. Men man tröttnar aldrig på det. Alltså, jag läste någonting så roligt häromdagen som fick mig att tänka till. Det var en kompis som har skickat till mig en liten så här vänskap. Det är när man sitter tillsammans och hör samma sak för hundrade gången. Hörru du, alltså, det går inte att vara förälskad och kär i någon på avstånd, utan man faktiskt måste få träffas rent fysiskt. Och jag önskar verkligen att kärleken till Jesus, kärleken till sanningen, kärleken till Guds ord och kärleken som du har i ditt liv, att bli förvandlad, att du ska bli den här uppenbarelseplatsen, att den ska föra dig nära gemenskap med dina syskon och att du ska komma inom riktigt hörhåll så att du får höra sanningen. Den sanningen som Gud vill plantera i ditt liv, som kan förvandla dig. Mm. Och Gunnar, vi har 30 sekunder kvar. Du ska få 60, sista ordet. 60 sekunder kvar, ja. Vi kan påminna oss att vi har liksom iklätt oss den nya människan. Och det är en människa som klarar av att låta sig förvandlas och förändras till Jesus likhet. Det är våra livsförutsättningar som är nu. Och därför så behöver vi inte vara rädda så att säga, så har det någon som någon slags kännemärke. Utan vi är de som är trygga trots alla omständigheter. Gud välsigne dig.